Har du sett honom? Ja, han är... Vilken... Han åker en. En som... Den här fick jag i lådan från mitt quest. Fan! Om du undrar är ni i huset här, gula? Med hamburgermannen på. Om du undrar så är kvitt och hejst... de stats man ska ha på... Vad heter det? Hamburgermannen? BM. Nu för tiden. Här är jag. Okej, okay, jag behöver hjälp. Okej, okay, nevermind, jag tog dem. Purest point!